Jag ska använda topptriangelsatsen för att beräkna den här sträckan X. Då. Det här är en parallelltransversal så jag får en liten triangel här som är likformig med den stora triangeln. där. Alltså den här längden i den stora triangeln som är X förhåller sig till den där längden som är 3 på samma sätt som hela den längden som är 4 plus 2 som är 6 som förhåller sig till den lilla sidan som är 2. Jag multiplicerar med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 3 gånger 6 som är 18 genom 2. 18 genom 2 är 9. Och Här har vi enheten centimeter. Så Svar då x är lika med 9 centimeter. Sådär.